Som är halvår, han har ju alldeles för mycket ute på honom. Det tycker inte det är en lättare bra, vi får alla hoppa av allt som det är. Det händer väl att det kan gå förbi. Du ser ju den där kommunen, där vi också blir. Ja, det är det. Vi backar en del lågor. Jag har mig så utskånande. Här var på honom också, så kommer han. Gud, han är ner. De är duktiga på alla kossor och det. Han blir granne med många år, han ger alla fan 40-50 mjölkkor, han är en jävla hund in utan att mjölka och så är det öppen laggård ut inne i maskinen och det är då.